Jag heter Fredrik Jonsson och jag kommer från en konsultfirma som heter Antly. Jag jobbar med Java-systemutveckling. Men innan jag gjorde det så pluggade jag i Norrköping och var väldigt engagerad i något som kallas för huset. Jag har sett en eller två deltagare som faktiskt har varit där några gånger. Mycket kul att se om ni känner igen er idag. Jag tänkte nämligen dela med mig lite av mina erfarenheter från just ideellt arbete och jämföra lite grann med arbetslivet. Alltså. Huset var en studentkrog där studenter jobbade ideellt, 5-6 stycken. Med alla arbetsuppgifter egentligen, kock och bar och stå i garderoben. Vi drog runt 6 dagar i veckan och serverade öl, hamburgare. Just kopplingen till avlönat arbete, där kan jag bara känna att även om vi inte trivs så bra på jobbet, så går det ändå framåt på något sätt. Vi jobbar på, det blir säkert en release någon gång. Det funkar. Men om vi är glada på jobbet, om vi trivs och motiverade, då går det också mycket snabbare, högre kvalitet. Vi får ett bättre resultat, bättre prestanda. När det ideellt arbete så har vi upptäckt, eller som jag minst upptäckt, så fungerar inte den första regeln. Trivs man inte, är man inte motiverad, så då blir det inget arbete alls. Medan den andra regeln gäller fortfarande att vi kan göra väldigt enastående saker om vi är motiverade. Så min tes är egentligen att varför behandlar vi inte alla som jobbar som om de vore frivilliga? Och det översätter jag till frågan, varför stannar man kvar på en ideell arbetsplats när man kan sluta när som helst? Och då ska jag ta upp några exempel som är mina erfarenheter. Och det finns många andra fina exempel idag har jag sett där hur man bygger bra team och så. Så det här är bara exempel från min verklighet. Nyckeln är helt enkelt att skapa motiverade och engagerade frivilligt arbete. Och då börjar vi med ett nyckelkoncept som jag har valt att kalla frihet. Jag vet inte om ni känner till det. Men, vi gjorde ett misstag från början när vi lät de som var ansvariga i den här ideella organisationen att bestämma schema och säga att du ska jobba då och vi behöver dig här och så vidare. Det var en tydlig no-go. Där fick vi problem att engagera människor i vår verksamhet. Vi testade ett annat grepp där vi hade ett intranät och så la vi upp alla möjliga arbetsuppgifter, alla pass som fanns att boka. Och så var det frivilligt för alla att själv dra till sig den arbetsuppgift man ville, den kväll som passade en själv, och att känna ett kollektivt ansvar för att alla de här passen fylls. Och så kan man kanske likna det vid det vi håller på med i agila sammanhang. Där man drar till sig en uppgift från att göra listan och ta ansvar för den. Och att hela teamet tar ansvar för att allting är gjort och sånt. En annan viktig insikt vi gjorde på frihetstemat och också på ett sätt också idag aspekt sig där internetlösningen är att vi som var chefer på den här ideella verksamheten. Att vi beskrev vad behöver vi göra och varför behöver vi göra. Och sen så fick gruppen själva som sagt försöka bestämma sig för vem ska göra det och hur ska vi göra det. Det var en engagerande eller motiverande faktor. Tredje området, ett andra område. Att utnyttja kreativiteten hos människor som engagerar sig frivilligt. Och till viss del kanske vi gör det när vi frivilligt tar anställning någonstans. Då är det inte så bra om alla beslut liksom går genom ledningsgruppen. Vi vill ha kontroll på verksamheten ett tag. Vi vill att det ska inte gå att göra fel och sådär. Utan nu tar vi ingenting på att göra som inte vi har bestämt. Vi som har jobbat längst. Och folk gick hem. Och då försöker vi lätta upp det här. Och på något sätt lämna runt det och se till att huset står här. Gör det som ni tycker är bra för att det ska gå framåt. Och en dag så kom jag förbi huset och stod Fredrik och målade om en bar. Jag hade inte
Jag visste inte att vi behövde måla den, men det visste han. Han visste att det fanns färg över den, så han bara målade. Och det var ingen som skällde ut honom. Alltså, ta tillvara på de här kreativa initiativen som ofta kommer upp. För de som faktiskt jobbar i den här baren som ser skräpig ut, så får de göra något åt det. För att skapa den här kreativa atmosfären där det finns tolerans mot att göra fel, när man får lära sig. Man är nybörjare som bartender och man är student som aldrig sålt en bar tidigare och så vidare. Att man utskattar de här nya idéerna och de här förbättrande åtgärderna. Särskilt om man pratar med högskolestudenter som kanske, åtminstone som jag ser det, alltså kanske har lite mer driv, att de har kommit dit för att göra någonting. Så finns det väldigt mycket förbättrande idéer. Och att man har en, ja men gör nu då. Ja, hade vi färg hemma, bara måla bara. Och gemenskap. Vi hade också en period där vi fokuserade väldigt mycket på att få arbetet gjort. Alla pass måste vara fyllda och vi måste jobba hela tiden här. Och det är oerhört viktigt att alla följer checklistor och så vidare. Och har man inte det här slacket som gör att man kan ha det roligt också, då är det ingen roligt att gå till jobbet. Och har man inte betalt och kanske eller skriver på ett avtal, så går man här. Så vi jobbade ganska mycket med bra introduktion, där man fick förstå vad man skulle göra. Vi introducerade teamet. Här finns det jättemånga gemenskapsskapande teorier. Så det får andra kanske gå in på detaljerna. Men det här var det vi gjorde. Vi hade personalfest i data. Både för att ge något tillbaka i mat och dryck kanske till de som jobbade, men sen också för att just skapa den här teamkänslan. Det var ofta som folk satt kvar efter jobbet, tog en öl, pratade. Det är där vi liksom skapade den här gemenskapen. Men också att man uppmuntrar att man kan ha kul medan man jobbar. Det ledarskapet närmast de som jobbar i baren eller i vakten, de ser till att det finns lite slack så man kan ha kul på jobbet. Jag var med att ta fram en väldigt toppstyrd organisation, där vi hade koll på hur det skulle göras och där vi tryckte ner väldigt fina beslut på våra stackars ideella arbeten. Det gick av någon anledning inte heller hem, den sortens organisation och ledarskap. Trots att det står i alla böcker, det är precis som man ska göra. Så vi fick vända på alltihopa. Och tänka att, ja, det är ju någonstans när vi serverar en öl, en student till en annan, i där börjar det som är det viktiga. Och satsa som sagt ganska mycket på det här ledarskapet som är närmast de som jobbar. Och sen så kommer de här funktionsansvariga som är mer stödig. Finns det öl inköpt? Har vi mat till alla? Är köpollan är den lagad? Och i slutändan så kanske jag då, som var ytterst ansvarig, försökte hjälpa alla de här att göra sitt jobb så bra som de kunde. Så de visste hur de själva skulle göra. Och när det gick bra, då fanns det en känsla av delaktighet av alla de som jobbade. Där man kände sig stolt över det man skapade ihop. Och det i sin tur var en jättefin drivkraft för att göra ett ännu bättre jobb. Så, några ord på vägen. Gör tankeexperimentet att försöka behandla dina kollegor, eller om du är chef, någon som jobbar under dig, som de vore frivilliga, som att de skulle kunna gå hem när som helst. Vad får man säga till varandra då? Vilka krav får man ställa då? Hur måste man formulera sig? Just ge förtroende att kunna få vara lite fri, som skapar den här kreativa atmosfären, försöker främja gemenskap i gruppen. Och gör också tankeexperimentet att vänta på organisationsschemat. Vad får det för konsekvenser om det är de som jobbar längst ut i verksamheten, skriver av koder eller vad det nu kan vara för någonting, som sätter villkoren för hur vi ska jobba? Det var mina erfarenheter. Tack för att ni lyssnade.